Okej. God morgon alla fina. Välkommen tillbaka till en ny vlogg. Idag är det lördag, det är midsommardagen. Och nu ska vi ta och bege oss i Smögen. Klockan är 10:30. Vi skulle egentligen åka 10, men väldigt många är seka idag, så vi är typ helt enkelt inte klara i tid. Men det är inte mig så mycket, då hinner jag vlogga lite. Och nu kommer Fanny och Astrid. Hej! Hey girls! Hej! Så nu ska vi bara packa ihop lite, och sen ska vi börja röra på oss. Yes! Ja, en pasta online. Alltså jag vågar inte ha så bild. Hej guys! Så nu är vi till dagens outfit. Nu är vi på båten. Rosia. Vi har flaskan här. Visar det på bandet. Den fick vi ta hand om. Ja. Så vi dricker upp hela. Det är vi, två och blinkan. Älskade följare, vi är i Smögen. Vi är på vår båt. Det vi ska göra nu, vi ska chilla lite på båten. Sen så ska vi ska till Sea Lodge så småningom. Astrid tänker bada. Han tänker bada, Niklas tänker bada, Gustav tänker bada, Fanny tänker bada. Jag tänker bada, absolut. Jag tänker bada. Idag är det dagen efter Silos, för jag avslutade aldrig vloggen igår för jag hade 1% batteri och jag kände att det är nog ganska viktigt att ha mobilen. Så det är okej, lika gärna att ta avsluten nu. Så det är dagen efter nu. Vi är hemma i sängen. Vi kom hem i morse 6:00. Så vi är ganska trötta faktiskt. Vi ska bara chilla. Sen så imorgon bitti åker vi. Det känns lite tråkigt. Vi har haft det skitkul.
Rekommenderar Smögen, västkusten. Silage. Ja, alltså verkligen. Rekommenderar. Ja, så jag säger hej då. Hej då. Hej då.